Okej, då, nu tar vi plan B här då, får vi se. Nu då. Nu hoppas jag att jag är live på Facebook också. Så, välkomna. Du är live på Facebook. Ja, vad schysst. Så, då ska vi se. Välkomna. För er som inte känner mig så heter jag Cecilia Arnström och det är jag som driver Norrtälje Kattcenter eller Norrtälje Katthem, så kan man också kan kalla det. Och vi har funnits i 12 år och våran huvudsyssla är ju att hjälpa hemlösa katter eller oägda katter, upphittade katter. Och man försöker hitta ägarna, vilket då oftast inte görs, och då hamnar de ju kvar på katthemmet och blir rehabiliterade, får medicinsk vård och så vidare, och därefter så hittar vi nya hem till katterna. Så att jag tänkte idag prata om lite vad man ska tänka på om man går i kattköpartankar. För det är en lite mycket grej man faktiskt ska tänka på. Och problemet som har varit under lång tid med katt är ju att det är ganska lätt att skaffa katt utan att egentligen tänka sig för innan. Ska du skaffa hund, då har man lite mera tankar och funderingar. Vilken hund ras? Passar det oss? Hur mycket jobbar vi? Och man har mycket funderingar kring hundvakt och såna här saker. Men katt kan man skaffa utan att egentligen ha så mycket eftertanke. Och det kan räcka med att en kompis råkar få en kull. Och man är där och fikar och tittar på kattungarna. De är jättesöta. Och så kanske man då i ett svagt ögonblick säger ja. Utan att egentligen tänka vad innebär det att äga en katt. Och att man faktiskt kan vara kattägare uppåt 20 år. För nu för tiden så lever katterna längre. De har en helt annan vård och så vidare. Så att medellivslängden är mellan 16 och 18 år på en vanlig huskatt. Raskatter lever generellt lite kortare. Av någon anledning, förmodligen för att de har lite mer med nedärvda sjukdomar och så. Men en vanlig huskatt som får hålla sig frisk lever oftast upp i 16-18 år. Jag har träffat många 22-23 åringar. Så att de blir äldre och äldre, precis som vi människor blir äldre och äldre. Så att man, när man bestämmer sig för att bli kattägare, så är det ju inte för en kortare period, utan det är ganska många år framöver. Så att förutom att man behöver tänka på saker och ting som har liksom med att vara kattägare, att man kanske behöver läsa på lite om katter och katters behov och egenskaper, alltså kunna läsa deras kroppsspråk och såna här saker. Men skaffar man hund så kan man ju vara ganska orutinerad och oerfaren även där, men man kan gå på valpkurser, man kan gå på massa såna här saker för att lära sig. Finns inte riktigt samma kring katt. Så att det som jag säger är liksom att man ska fundera, alltså hur länge man är redo att binda upp sig för att skaffa, om man skaffar en katt. Skaffar man kattunge, så förhoppningsvis så får man ju ha dem uppåt då 18-20 år, säger vi. Men om man tänker sig att jag kanske inte vill binda upp mig så många år, då kanske man ska fundera på att ta en vuxen katt. Och det finns ju väldigt mycket katter tyvärr som behöver omplaceras. Och det kan vara så att någon annan har tagit en katt utan att tänka efter och det funkar inte. Men det är också så att det blir barn, kommer till barn som blir allergiska. Det händer saker som gör att katten kanske inte trivs, eller vi kan inte ha kvar katten om man behöver placera om. Så är man öppen för att ta en vuxen katt, så tycker jag absolut att man ska fundera över det.
Och vi har ju också, som på katthem, och det finns ju fler katthem i Sverige. Och majoriteten av katterna som vi placerar ut är ju vuxna. Och är man också lite oerfaren på att skaffa katt, eller att äga en katt och sköta en katt, så är också en vuxen katt mycket enklare. För att de är liksom så här färdigutbildade. Kattungar, de ska ju liksom uppfostras och de ska lära sig saker, och det kräver lite mer tålamod och lite mer ja, att man måste engagera sig lite mer i att ja, vad det nu är, de ska klättra i gardinerna och sådana saker, att man behöver till en viss del uppfostra dem. Så att där behöver man liksom fundera om man absolut nödvändigtvis måste skaffa kattunge bara för att man ska skaffa katt. Och jag råkar ju ut för det där ganska många gånger när jag har visningar, att man kommer för att titta på katt och då finns det ingenting annat än kattunge, för att det är det enda man associerar med att skaffa katt, då är det kattunge man skaffar. Och är man lite osäker, för att många kan ju känna att ja, men en vuxen katt är ju formad och vi kommer inte liksom bonda, och man är rädd för att katten inte ska anpassa sig i det nya hemmet och så. Och där är det ju så att en vuxen katt anpassar sig precis lika bra som en kattunge. Ibland nästan bättre faktiskt. Och fördelen med att titta på en vuxen katt är ju också att du ser lite vad du får. För det är ju också någonting man behöver tänka på, att när man skaffar katt, så finns det ju olika typer av individer. Precis som vi människor så är katter också olika individer. Och går man in och tittar på raskatter, då får man ju lite mer specifika egenskaper, för att de är avlade på ett visst sätt. Så att du kan få antingen en väldigt energisk katt, eller en väldigt pratig katt, en väldigt lugn, lite mer soffligare katt. Kanske mer lämpad för inne, som att vara innekatt och så. Så att raskatterna är ju mer uppdelade så. Precis som att man tittar och läser om hundraser, så har man olika egenskaper, om de ska jaga eller vakta eller så. Och det är ju lite lika på raskatter. Men när man tittar på den vanliga huskatten, eller bondkatt som en del säger, men vi säger huskatt för jag tycker det låter trevligare, så finns ju alla de här egenskaperna liksom inslängda i huskatten. Vilket gör att när du går och tittar på en kull, så kan det skilja sig ganska mycket bland kattungarna i kullen. Och generellt kan man säga att en katt som är väldigt lång och smal i kroppen, och det ser man ganska tidigt när de är, ja, kanske runt 9 veckor, så börjar de få en väldigt lång, smal kropp. Och då brukar man säga att det är en sportmodell på katt. De är mycket mera energikrävande, alltså de har mycket mer aktiveringsbehov, springer bena. Medan en katt som är lite mer knubbig, lite rundare, är oftast en lugnare katt. Så redan där kan man se efter vad det är man själv är ute efter. Och också beroende lite på vilket liv som katten ska leva, om den ska ha tillgång till utevistelse eller om den bara ska vara inne. Så kan man där också välja en individ som har ett lynne så som passar mig. Jag kanske är en mer lugn människa som gärna sitter i soffan och tar det lugnt. Eller så är jag en mer aktiv person som gillar att katten är med mig. Jag kanske vill ha den med ut i sele, kunna gå på promenad eller så, eller så vill jag inte det. Så man där också tänker efter lite vilken typ av katt man är ute efter, så att man inte krockar i personlighet. För att det kan ju vara väldigt, väldigt irriterande och jobbigt om du är väldigt lugn och så har du en väldigt energisk katt, eller tvärtom. Och där är ju också någonting som jag tycker att man bör tänka på om man är lite till åren själv, och då kanske är också lite mer lugnare och kanske inte är så aktiv, att man då inte låser sig heller på att man måste ha en kattunge. För att man är så pass olika i livsstadier att man kanske bör fundera på en katt som är runt 10 år, som är lite lugnare, ja, sköter sig
på ett annat sätt än en kattunge. För det är väldigt, väldigt, väldigt annorlunda att ha kattunge mot en vuxen eller en senior. Så att man verkligen tar sig en ordentlig funderare. Och fördelen då med att ta hjälp via ett katthem är ju också att man får vägledning i de här sakerna. Så att när man kommer till mig och pratar om att skaffa katt, så tar jag ju hänsyn till många, många saker. Hur familjen är uppbyggd, hur ens arbetsdag ser ut, hur lever man. Är man till exempel, om man har en vanlig, man jobbar heltid, man har restid till och från jobbet, man kanske behöver stanna och handla, man kanske vill gå och träna, träffa kompisar och fika, man kanske gör lite olika saker. Och då man är borta ett visst antal timmar och så bör man ju absolut fundera på att ha två katter. Och rent skötselmässigt så är det inte en jättestor skillnad att ha en eller två katter. Eller tre. Sen kan det vara lite skillnad, för det blir liksom hårigare och det går åt lite mer mat och sådana saker. Men generellt så är det inte jättestor skillnad att ha en eller två katter, även om man är helt och hållet nybörjare och inte jättevan vid att ha husdjur. För katter är ju som sagt ganska självgående djur, vilket gör att på så sätt så är de ganska lättskötta. Vilket också har gett kanske en lite missvisande bild att katter klarar sig själva, vilket gör att folk än idag faktiskt lämnar katter ensamma alldeles för länge. Man kanske åker bort över helgen, ser till att det finns mat och vatten och katten är själv. Vilket är inte bra på många sätt, förutom att det är olagligt att lämna katten ensam. De måste ha tillsyn 2 gånger om dagen, enligt svensk lag. Men man tänker sig att så länge katten har en toalåda där det finns mat och vatten, så sköter de sig själva. Så att man ska inte glömma bort att det fortfarande är en levande varelse som behöver närhet och också umgås med sina människor. Så att om det är så att man är borta alldeles för mycket, gör väldigt mycket saker, alltså fritidsintressen som gör att man är borta mycket, och man inte är en hel familj som kommer och går omlott om varandra, så att det oftast är någon hemma, så kanske man ska fundera på att man inte ska ha husdjur. Just för att det blir för mycket tid ensam. Och katter, liksom andra djur, kan också utveckla problembeteenden. De kan bli deprimerade. Man kan få massa följdgrejer som gör att det inte alls var så där roligt att ha katt som man kanske hade tänkt sig från början. Så det är ju också en liten tankeställare. Men om man jobbar normal tid och alltså ett normalt liv, så är det ändå rekommenderat att ha två katter. Och då är det ju vanligtvis att man köper två katter ur samma kull. Alternativt att man då kanske tar omplaceringskatter eller så, där det redan finns ett etablerat förhållande. Men ja, det finns ju lite olika alternativ även där. Och sen ska man ju också fundera lite på, alltså jag kanske vet hur det ser ut just nu hos mig i mitt liv. Men hur ser det ut om 5 år? Hur ser det ut om 10 år? Kommer det funka för mig att ha katt? Alltså kan jag ta det åtagandet och binda upp mig i de här åren? Vad kan tänkas hända i mitt liv under 5 år, 10 år framåt? Kommer jag att flytta massa gånger? Kommer det tillkomma barn? Ja, alltså sådana här saker som kan tänkas hända, beroende lite på vart i livet man befinner sig. Att man också då planerar in att om det nu tillkommer barn, kan jag ha kvar katten? Alltså är jag villig att ha kvar katten? För det är också en sån rädsla som finns hos många, att katten ska kväva barnet, katten ska göra illa barnet eller sådana saker som gör att man faktiskt placerar om katten redan innan bebisen ens är född. Men också att man kanske flyttar. Man kanske är tillsammans med någon, man splittar upp och man ska flytta. Så att det kanske blir mindre än vad man hade innan. Kan man tänka sig att faktiskt ta med sig katterna, bo på mindre.
Om jag har till, katten är tillgång till utevistelse men sen blir inne katt, kan jag emotionellt tänka mig det? För katten har oftast inga problem med det här, men vi människan har väldigt stora problem med att låta en katt som har haft tillgång till utevistelse få bli innekatt. Så att det är faktiskt många katter som avlivas av den anledningen i Sverige idag. Så att man låter inte katten prova eller försöka, utan man bestämmer åt katten att du kommer inte klara av att vara innekatt, därför får du somna. Jag råkar ut för det här mycket. Jag hör ofta den här historien. Så att man verkligen funderar ordentligt, så att säga, innan. Nu ska vi se vad jag är. Jag blarrar förbi alla mina stödord här. Och sen, ja, en annan sak som man faktiskt ska tänka på är ju det här med långhårig och korthårig. Att titta på kattungar som är långhåriga, det är väl det mest söta man kan skåda. Men att man faktiskt funderar på vad det innebär i form av pälsvård. Är jag intresserad av pälsvård? Tycker jag om att kamma, borsta eller inte? För det är många som inte tänker sig att man kanske behöver kamma och borsta. Och sen när man då, om man nu skaffar kattunge, att man faktiskt inte övar. Och sen helt plötsligt när de blir uppåt tonåringar, säg 10 månader där, så börjar bebispälsen försvinna. Och då blir det oftast att de blir lite småtoviga till en början. Och så kommer man på, oj, jag kanske behöver borsta lite. Och så tycker katten att det här är jättejobbigt. Och så blir det som en kamp. Och att man sen då kanske behöver åka och raka katten och sådana saker. Och sen så upptäcker man att det kanske inte var så här jätteroligt att ha en långhårig katt. Så fundera vart du står i den frågan innan du väljer en långhårig katt. För i princip så innebär det, om man borstar 5 minuter om dagen, så är det ganska mycket. Man lägger liksom grunden för en bra pälsvård. Könmässigt skulle jag säga att det spelar absolut ingen roll vad man väljer. Det finns också ganska mycket myter om honor är si, hanar är så, den färgen är si, den färgen är så. Stämmer inte riktigt heller, utan det kommer ändå ner till personlighet på katten. Okastrerade djur, eller katter och hane, hona, så är det väldigt stora skillnader naturligtvis. Men när de är kastrerade så är det inte så stor skillnad, utan det är personligheten i sig som lyser fram. En okastrerad hane som har tillgång till utevistelse kan ju gå mil och vara borta flera veckor i stöten när det finns snygga tjejer. Så att en hane då som tillåts gå ut okastrerad kommer man förmodligen inte att se så ofta. Den kommer komma hem med stora skador. Och förmodligen så kommer man inte att ha katten så länge heller, för att de råkar ut för trafikolyckor och sådana saker. Så att de omkommer ganska tidigt i livet. Och honor har ju liksom sina beteenden då med löpning, och de kan vara ganska stressade. Och även om de är innekatter så får man en väldigt stressad katt när den är okastrerad. Förutom att det luktar väldigt illa att ha en okastrerad katt. Så att det är ju också någonting som man ska tänka på, att man faktiskt kastrerar katten. Och att man gör det i tid. De flesta katter blir väl könsmogna någonstans mellan 7 och 9 månaders ålder. Men det finns de som blir könsmogna redan vid 4-5 månader. Så det kan skilja sig ganska mycket. Så det har ju hänt att om man har en pojkeflicka, att man faktiskt kan få en kull kattungar när honan är, säg, 7 månader. Och oftast har man ju ingen aning om att hon ens var dräktig. Men man fick en kull ungar. Och då är det brorsan som är pappa. Så det gäller att vara lite snabb på där. Och nu för tiden så är det ju från 4 månaders ålder som rekommendationen är att man kastrerar. Och det är ju också någonting man ska tänka på innan man skaffar katt. Så är det ju det här med kostnader. Vad kostar det att
skaffa katt. Nu ska vi se, vad är min fuskla? Den försvann. Där ligger den. Kostnader. För först är det ju naturligtvis inköpspriset av katten som man måste tänka på. Och visst, det går att få katter gratis, det går att få katter för 100 kronor, det går att få katter för 200 kronor. Och sen finns det ju naturligtvis de som luras och säljer katter som är det vi kallar för buskavel. Där man har en långhårig hona, oftast då så är det ju sådana raser då där det är perser, Maine Coon, norsk skogkatt. Och de här som sibirer börjar komma lite mer nu också, att man då kanske har en äkta som man sen låter gå ut och para sig med valfri hane, och så får man en kull med lurviga kattungar som man då sen säljer för ett antal tusen lappar och säger att det här är 50% ditten och datten, och motiverar då priset på katten. Jag säger absolut inte att det är något fel att ta pengar för katten, för att katten ska ju ha ett värde, och 200 kronor och så, det är ju också helt fel. Nu förordar jag ju inte att man ska ha en privat avel på sina katter, men om man nu har kattungar, att det råkade bli en kull och man står där, så ska man inte skänka bort dem. De kommer inte till bra hem. De kan bli ormmat, kamphundsträning, sådana hemskheter kan hända om de är för billiga. Men också om man tar, jag skulle säga minst 1500 kronor, att man då visar sig att man är seriös. Men också att man faktiskt tittar på det här med att, om du, framförallt om vi fokuserar på kattungar, att kattungarna är inte bara avmaskade utan att de faktiskt är vaccinerade, ID-märkta, men också att man har varit och gjort en besiktning på kattungen. Och då ska man få ett A4-papper med en stämpel från veterinären där de har kryssat i att den här kattungen inte har navelbrock, eller den här kattungen har olika, att man tycker att kattungen kanske är sjuk på något sätt. Så att man får ett kvitto på att katten är frisk. Och det här pappret gäller då i en vecka från det att veterinären har skrivit på det tills man levererar kattungen. Och köper du en hundvalp så är ju det här en självklarhet, att du ska ha vaccin, den ska vara ID-märkt och den ska vara besiktad. Men på kattungar så är det inte liksom samma tänk eller krav, vilket gör ju då, om du är lite oerfaren och då också ska skaffa kattungar, att du faktiskt blir lurad. Jag har träffat väldigt många som säger att ja, men de sa att katten var vaccinerad. Ja, men har du fått något papper på det? Nej. Eller så säger man att vi skickar papperna. Och ett vaccinationskort är ju en liten bok som det står vaccinationsintyg på. Och där ska det vara stämplat med datum och kattens namn och så vidare från en klinik. Så det är ju ett intyg på att katten är vaccinerad. Så att om de säger att det här och det här är gjort, då ska de också kunna visa den dokumentationen. Och nu från årsskiftet kommer det också vara lag på att man måste ID-märka. Vi vet ännu inte riktigt hur registreringen ska ske och vart. Men i nuläget så är det ju djur-ID eller Sverak som man registrerar sina katter i. Och det är ju superviktigt att man gör det. Men om man då köper en kattunge som inte har någonting utav det här, då behöver man ju störta iväg omedelbart till veterinären och få den ID-märkt, få den vaccinerad. Och det är kattpest och kattsnuva man vaccinerar för. Och det gör man, första gången får man en spruta. Efter 3 veckor så tar man en spruta till. Och på kattungar så är tredje sprutan då när de är 1 år.
Men på vuxna katter, när de har fått den här grundvaccineringen, så är det ett år efter den här första grundvaccineringen. Och i Sverige så är vi väldigt, väldigt slarviga med att vaccinera våra katter. Och det gäller även innekatter. Kattpest och kattsnuva är jättevanligt i Sverige. Och jag stöter ju på kattungar som är köpta på annons som har kattpest och faktiskt då avlider. För att de har inte levt i en skyddad miljö, mamman är inte vaccinerad, kattungarna har inte blivit vaccinerade. Och kattungar dör av kattpest garanterat. Eller om det är så att du kan få vård, vilket är då intensivvård, så är det väldigt kostsamt. Och det är ju sällan de här katterna är försäkrade eller har hunnit bli försäkrade, eller att man ens har kommit så långt att man har hunnit försäkra sin katt. Men också att man har en karens. Det är det att när du startar din försäkring så måste ju katten vara frisk innan det händer någonting för att du ska kunna utnyttja försäkringen. Jag måste bara ta en liten sipp vatten. Jag känner att jag pratar för... så att man kan faktiskt få alltså köpa en kattunge som är till synes frisk, men sen kommer man hem och inom några dagar så blir kattungen så pass sjuk att den faktiskt avlider, eller att man tvingas ta bort den, just för att den har eller framförallt då i den frågan så är det kattpest. Men det är inte helt ovanligt att kattungar också har extrema diarréer på grund av andra parasiter. Men också snuvor, kattsnuva, det ser vi också jättemycket. Och snuvan består ju av ganska många olika virusar. Och kattungar är ju känsliga för olika virus och sånt, för de har inte det immunförsvaret, för de är små. Så att om mamman inte har ett jättebra skydd och ungarna inte har fått sitt vaccin och sen utsätts för smittor eller träffar andra katter, så kan de då få diverse snuvirus, vilket kan också resultera i att de faktiskt dör. De kan också få i värsta fall att man får riktiga ögonproblem, så att man faktiskt också förlorar ett eller båda ögonen. Sådana här saker. Så att allting kan ju också gå bra när man köper en kattunge naturligtvis. Men jag försöker också visa vad som kan hända om du hamnar liksom på den dåliga sidan av ett kattköp. Så att om det är så att man väljer att ta en katt från en bondgård eller ett annat ställe där det kanske inte är jättefräscht, ha då i bakhuvudet att den här katten kan ha med sig diverse sjukdomar, parasiter, andra saker. Och att du då kanske inte heller, om du har andra katter hemma, att du inte introducerar kattungen det första du gör, utan att du ser till att den blir vaccinerad och att den får avmaskningar och såna här saker innan du introducerar den, så att man då riskerar de andra katterna också bli sjuka. Så att tillbaka till kostnader då. Så behöver man ju, förutom inköpspriset på katten, beräkna med att det är under första året som man har en katt, och framförallt då kattunge, det är då det är som allra dyrast. Så att det är inköp av katten eller katterna. Man behöver fakturera in mat. Och där naturligtvis kan man ju välja sig att lägga sig på det lägsta. Och då kanske man kommer undan med sig 50 kronor i månaden. Nu pratar jag en katt. I torrfoder. Men sen kan det också kosta uppåt. Och det finns ju jättedyra foder naturligtvis också. Jag brukar säga så här att man ska hålla sig någonstans i den mitten och över. För att då har man ett bra foder som också förebygger olika tillstånd hos katten. De här jättebilliga fodrerna är billigare för att de innehåller väldigt mycket spannmål, vilket katter inte kan tillgodose. Ju dyrare fodret blir per kilo,
desto mer protein och finare protein finns i fodret, vilket också gör att katten äter lite mindre utav den maten, den mår bättre, får finare päls och så vidare. Och när det gäller kattungar så är deras magsystem inte riktigt utvecklat ordentligt, vilket gör att om du stoppar i dem skräpmat, om man säger, så kan du få välja problem med diarréer, att de är dåliga i magen, vilket också kan göra i att de att man också kan kräva veterinärvård för att de har såna extrema diarréer att de förlorar vikt och vätska. Och kattungar är extremt känsliga för just att de uttorkar ut och så. Så att en riktig, riktig kraftig diarré kan slå ut en kattunge helt så att den faktiskt avlider. Det känns som att jag bara sitter och målar upp värsta hemska, hur hemskt det är att ha katt med allt skit som kan hända. Men det är inte min mening. För det är ju så naturligtvis helt underbart att ha katt. Men sen bör man tänka då sand. Och där får man räkna med ungefär 200 kronor i månaden skulle jag säga. Och nu håller jag fortfarande, pratar vi en katt. Försäkring. Och där finns ju också en mängd försäkringar, en mängd bolag. Det finns olika, man kan lägga till saker och ta bort saker och så vidare. Och man får räkna någonstans från 75 kronor skulle jag nog säga att det billigaste är. Och sen kan man gå uppåt beroende på hur mycket försäkring man vill ha. Men en normal försäkring med liksom det normalskydd man behöver skulle jag säga ligger någonstans 150-180 kronor i månaden. Så det får man också räkna med då som en kostnad. Och det är ju för hela kattens liv. Vaccin tar man ju en gång per år. Och är det nu så att man har köpt en katt som inte har något skydd, då är det ju två sprutor som katten ska ha. Precis när man, första månaden när man har katten. Och beroende på vart man går så kan det ligga då från 300 upp till 500 kronor. Så att det är väldigt, kan variera väldigt mycket beroende på vilken klinik man går till. Man behöver avmaska katten. Och är det något som inte har gjorts överhuvudtaget så behöver man göra det flera gånger. Vi hinner nog avmaska våra, när vi har kattungar på katthemmet, om de bor hos oss, alltså föds hos oss och bor hela tiden, då jag tror att vi hinner avmaska dem i alla fall 5 gånger. För att de har väldigt mycket parasiter och det krävs många avmaskningar för att verkligen rensa ur dem ordentligt. Så där får man ju räkna med också då en kostnad på några hundra kronor när man ska maska av. ID-märkning. Och då är det ju chip som är det vanliga. Och det man kan göra när katten är vaken, för det är en liten spruta som man sticker in nålen under huden, skjuter ut chippet och då får katten en ID-märkning. Och det kan kosta uppåt 500 kronor på en klinik. Och nu från årsskiftet kommer det ju bli lag på att man måste ID-märka sin katt. Och sen får man ju tänka till då att det kanske i nuläget då, om man ska när man måste registrera det här ID-märkningen, man väljer vilket register. I djur-ID så kostar det 140 kronor att registrera och det är en engångskostnad. Väljer man att registrera i Sverak så kostar det ingenting. Sen får vi se vad som händer när Jordbruksverket har bestämt hur vart vi ska registrera och hur det ser ut. Så det vet vi inte ännu. Men registrera behöver man göra i alla fall. Annars har vi en katt som ID-märkt som i alla fall inte kan berätta vart den hör hemma. Så det är viktigt och det är också en kostnad då naturligtvis. Och sen är det ju saker som man behöver ha till katten som också kostar. Och det man behöver först och främst är ju en transportbur. Och en transportbur, om du har två katter så bör du ha två burar. Vad händer som nu försvann min fusklapp? Ja, jag verkar inte behöva fusklapparna ändå.
Men du behöver ha en transportbur, och helst så ska du ha en hård transportbur. För den är säkrare, både ur transportsynpunkt och när man liksom transporterar i bilen, så sitter katten säkrare. Och om det är så att man bromsar och så är en hård bur mycket mer stabil än de här mjuka väskorna som gärna manglar ihop sig. Plus att jag har sett väldigt många rymningsförsök och lyckade försök också ur de här mjuka burarna. För dragkedjan går sönder, det här nätet som de kan titta ut i, det kan de faktiskt klösa sönder. Så att en hård bur är att föredra. Så det bör man, och det går ju naturligtvis också bra att köpa begagnat. Man måste ju inte köpa en nytt. Sen behöver man en eller två toalådor. Och de ska helst inte vara jättepyttesmå. Tänk att katten ska få plats. Som vuxen så ska den kunna sitta obehindrat på toaletten utan att halva katten hamnar utanför. Och man rekommenderar en toalåda per katt plus en extra. Det är rekommendationen. Nu är det inte alla som har möjlighet till det. Men har man två katter så bör man i alla fall ha två lådor. Och de ska helst inte stå bredvid varandra. För då räknas det kattens ögon fortfarande som bara en låda. Så att de ska helst stå på helt olika håll. Nu brukar de flesta katter ändå inte ha någonting emot att dela. Och det roliga är att har man två lådor så brukar de oftast ha en tyst överenskommelse att i den ena lådan så kissar vi och i den andra lådan så bajsar vi. Men har du också fler katter så lådan håller sig fräsch längre om du har fler lådor. Har du liksom tre katter och en toalåda, då behöver du liksom rensa i den lådan säkert 4-5 gånger om dagen för att den ska vara så pass ren och fräsch för katterna. Men de flesta människor kanske vill rengöra lådan en gång per dag. Helst två kanske man skulle göra. Men de flesta kanske hinner med en gång. Och då, om man vill göra det enklare, så bör man ha fler toalådor. Så att toalåda, och så behöver man ha innehåll. Och där finns det också en uppsjö med märken och sorter och allt möjligt. Och det man ska tänka på är att katten vill ha någonting som är finkornigt. Helst vill de ju ha grannens blomlåde rabattjord som är jättefin att gräva i. Men ska man ha låda så en finkornig sand, den ska helst klumpa sig för det blir fräschare än en sand som inte klumpar sig. Och många utav oss tänker ju också miljövänligt, att man gärna vill vara så miljövänlig som möjligt. Och då är ju de här bentonitsanden inte alls något bra. För att det är långa transportsträckor och när det hamnar på soptippen så blir det ingenting utav det. Så att många vill ju gå över på träströ, papper, det finns ju det finns massor med ekoströ nu för tiden som faktiskt inte alls är alls dumma, men man behöver också prova på sin katt, för en katt som känner att det här vill inte jag gå på, då kommer man att få olyckor, vilket också kan hända om du kör pellets till exempel, för det är ganska hårda stora bitar. Så att om man ska öva in en sån grej så behöver man göra det över tid, men det är en kostnad. Sen behöver man en toaspade, och det är väl kanske det billigaste, kör 25 spänn. Sen behöver man ju matskålar, och då behöver man en till torrfoder och en till vatten. Och man ska då helst välja rostfritt eller porslin. Håll det borta från plast, för att plasten kan ge smak på vattnet. Och jag vet också att en del katter faktiskt reagerar allergiskt på vissa plaster och så, att de får så här svarthaka, eller det är ju som finnar på hakan, och det kan komma utav plastskålar. Så att det bästa är rostfritt eller porslin. Och
färskt vatten ska alltid finnas framme, torrfoder ska alltid finnas framme. Och 99% av alla katter äter den mängden mat de behöver. Så att det ska vara fri tillgång på torrfoder. Och det ska finnas framme. För katter är småätare. De äter... Om en vuxen katt äter mellan 15 och 20 måltider på ett dygn. Vilket gör att torrfoder är ganska bekvämt. De kan gå och småäta när de vill. Men sen bör man ju också... tycker jag, servera blötfoder. Och det ska man då helst göra morgon och kväll. Kattungar bör även få ett lunchmål. Och det här är ju också för att man ska få lära känna varandra. Man får en rutin. Man får i... Alltså man kan... ja, alltså att katten får i sig lite mer vätska. Och har du ett väldigt bra torrfoder så kan du vara lite mer slarvig med vilka märken du köper på blötmaten. Sen är det ju viktigt att naturligtvis avgöra hur det ser ut i andra änden. Om katten tål det eller inte. Ibland kan det vara så att man köper sådana här blötfoderpaket med många smaker. Så kan det vara så att de reagerar bara på en specifik smak. Så att man har lite koll på ja, både hur det ser ut och hur det luktar när det kommer i andra änden. För det avgör också lite hur bra eller dålig maten är. Så att det behöver man köpa in. Klösmöjligheter behöver man också erbjuda sin katt. Och det finns ju också en uppsjö med klösmöbler och annat. Och där är det ju inte heller helt fel att titta på någonting begagnat. Man kan hitta jättefräscha begagnade klätterställningar. Just för att någon har köpt till sin katt och den vägrar sitta i den. Så, och så vill man sälja. Och det räcker ju med att man liksom bara städar av dem lite snyggt så är de superfräscha. Och att det luktar lite katt brukar inte vara någon problem heller. Annars är det oftast varför katten inte vill använda klätterställningen i placeringen. Katter vill vara... de vill ha liksom specifika platser som de gillar. Antingen så är det högt eller... lågt eller inne och så. Och är det så att man placerar en klösmöbel på fel ställe så kommer de inte använda den. Så att bäst är ju att ha flera olika sorter. De behöver inte vara stora jättegrejer, men man kan ha liksom mindre klössaker som man kan placera runt om i boendet. Att man liksom har ett gömme där, och man kan ha en klöspinne där, man kan ha en hängbädd på ett ställe och så att man sprider ut eller har lite hyllor och sånt som gör att man behöver inte ha liksom en jättemöbel som står i ett hörn, utan man kan sprida ut de här kattgrejerna. Och jag brukar alltid rekommendera i minimum är en klöspinne som är ungefär 90 cm. Det brukar komma på en platta som man kan ställa på golvet och flytta runt. Och har man då en katt som gärna vill klösa på ett hörn på soffan, då kan man flytta den här möbeln, pinnen, och ställa precis vid soffhörnet. Så gör det att katten vill välja där istället, för att materialet på en klöspinne är oftast väldigt stimulerande att klösa. Men står den på fel ställe så vill de inte använda den. Så behöver man väl kanske lite leksaker. Några små, alltså typ några bollar, några små möss. Många katter tycker om laserpekare. Men också såna här leksaker som är på pinne eller vippa eller spö. Så man kan leka tillsammans med katten. Men också att katten har saker som den kan leka själv med. Och sen får man ju upptäcka lite tillsammans vad katten har för favoritleksak. Och sen så får man köpa fler utav den. För de har alltid bort alla leksaker. De försvinner alltid. Så man behöver ha liksom förnya sig lite. Och sen det här med försäkring. Så skulle jag rekommendera att, precis som när man köper en bil, du försäkrar den liksom typ innan du tar hem den. Så att om jag bokar en kattunge hos någon, säg att jag träffar katten kanske är 6-7 veckor när jag bokar den. Då försäkrar du katten.
man behöver inte veta vilket kön katten är. Man behöver inte ha ett spikat namn. Du bör ju ha en ungefärlig födelsedag naturligtvis. Men allt sånt här går också att ändra på. Om det nu visar sig att, att det blev ett könsbyte. Eller att du har bestämt dig att nej, men nu ska katten inte heta Lisa utan den ska heta någonting annat. Så kan man alltid byta sånt här till efterhand. Men att man ändå har en försäkring. För att då om det är så att när katten då är 12 veckor, för den ska vara 12 veckor. Är det så att någon person säger att ja, men nu mamman har tröttnat på kattungarna. Jag vill bli av med dem, du får komma och hämta dem, annars avlivar jag. Alltså det är olagligt. Kattungarna ska vara med sin mamma och sina syskon tills de är 12 veckor. Sen kan det diffa någon dag hit och dit, ja. Men de ska ha sin tid med sin mamma och med sina syskon, för det är jätteviktigt för deras utveckling. Och man har sett ganska mycket problembeteende med katter som tas för tidigt. Men tillbaka till försäkring. Om du då tecknar en försäkring innan, så hinner karensen löpa ut. Så att du har en försäkring som är aktiv när du får hem din kattunge vid 12 veckor. Så att om kattungen då skulle utveckla en kraftig diarré eller kräk, alltså ha problem så du måste uppsöka vård, så har du en försäkring. Alla våra kattungar på katthemmet är försäkrade när de bor hos oss. Så den försäkringen flyttas vidare sen till nya ägaren. Vilket är verkligen ett superskydd. Vi hade för några år sedan en kattunge, eller det var två bröder som flyttade. Efter två dagar i nya hemmet så lyckades den ena kattungen i lek i ett klätterträd som de hade bröt benet. Och det blev en operation som kostade 30 000. Och jag kan säga ganska säkert att de flesta utav oss inte har 30 000 att lägga sådär puff på en operation. Vilket gör att om du då har en kattunge som behöver en sån operation och man står där och inte kan betala och man inte kan låna och man kommer ingenstans, att man faktiskt tvingas att behöva avliva sin katt för att man inte har råd. Men har man då tecknat en försäkring innan, så är man skyddad. Och många tror att du behöver ha, ID-märkning eller att du behöver ha en veterinärbesiktning, så att man skjuter på det. Så att katten hinner bli 6 månader, 7 månader innan man ens försäkrar. Och jag ser ju på många av katterna som kommer till oss på veterinärdagarna för, och då är det framförallt att de kommer till oss för kastrering. Och då kanske de har hunnit bli 6, 7, 8 månader. Och då har de inte några, de har inga vaccin från början. De har ingen ID-märkning. De har ingen försäkring. Ingenting. De har levt helt oskyddade. Och har man riktig otur så kan det gå totalt åt skogen. Så att mitt råd, försäkra så fort det är att du har bokat en kattunge och du vet vet du inte vad det ska heta, hitta på ett namn, för det går att byta sen. Allting går att ändra, men att det ändå finns en försäkring. Och sen lägger man bara till allt det övriga när man har koll. Ta även reda på vad det finns för veterinärer i ditt område. Vad du har för akutvård. Så att du vet vad du ska ta vägen och vilka tider de har öppet och så. Och att man kanske har en mindre klinik i närområdet där man går med små saker. Som då oftast heller kanske inte är jättedyr. Men att man också har koll på vart man kan åka om det händer någonting akut. För det är ju alltid liksom en sen på en fredag kväll eller en söndag kväll som de gör illa sig av någon anledning, så är det alltid då. Jag vet inte hur många fredagkvällar som jag har stört åkt akut in med olika djur. För de blir ormbitna eller ramlar och slår sig på olika sätt. Så att ha koll på vart man ska ta vägen och också lite hur man kanske tar sig dit eller så att man är lite förberedd. Så det är ett tips.
Man behöver ju inte nödvändigtvis liksom ha en veterinär som man håller sig till, utan man kan byta lite så hur man vill, beroende på hur man upplever deras bemötande. Också hur, alltså det är jag kan tycka att det är lite viktigt att hitta en veterinär som är intresserad av katter och kan hantera katter. För det är det många som faktiskt inte kan. Och är det så att man har en katt som är lite försiktig vid miljöbyten och så, så kan det bli riktigt stökigt om man hamnar på fel ställe. Så det är väl en sån där grej som man men det kan man ju kanske inte alltid känna eller veta förrän man har kommit dit. Ska vi se om jag har fått med allting nu då. Vi har pratat pris, vi har pratat kostnad, vi har pratat man ska tänka på vuxen eller kattunge. Temperament, jätteviktigt att fundera på vilken typ av katt man skulle kunna tänka sig trivas med. En annan sak som man behöver fundera på också lite, det här med kattvakt. Om jag ska åka bort, har jag någon schysst granne eller en vän, familj som kan komma och titta till min katt? Och det är två gånger om dagen man behöver titta till. Och är det så att man ska resa bort längre och inte har någon som kan komma, eller någon man kan lämna katten hos, så är det ju kattpensionat man behöver fundera på. Och också räkna in det i sin budget när man ska åka på semester. Så man har lite koll, och att man är ute i god tid om du ska ha på katten på pensionat och det är högsäsong, mitt sommar eller jul och så. Man måste vara ute i 4, 5, 6 månader i förväg för att faktiskt få plats, för det blir slutbokat ganska fort. Och är man liksom lite osäker och vill ha lite mer kött på benen, så rekommenderar jag varmt att göra ett besök på ett katthem. Just för att alltså, kolla in vuxna katter, kolla in katt, alltså, så att man får liksom lite känsla och kan bolla med någon som har lite koll. Vad skulle passa mig? Så man får lite hjälp om man är osäker. Och fördelen med att ta från ett katthem är ju att du får inte bara vägledning vid själva kattköpet, utan du får ju även support efteråt. Om det skulle hända någonting, säg att det visar sig att någon i familjen är tokallergisk och man behöver lämna tillbaka katten, så får man ju göra det. En vanlig, nu ska jag inte säga alla, men det är inte helt ovanligt att när en privat uppfödare har sålt en katt, så vill de inte ha tillbaka den. Och det kan gälla även vuxna katter, blir omplacering, att man vill bara bli av med katten. Och om det uppstår problem och så vill man inte höra någonting av det. Så att det kan vara också en ganska stor trygghet att ta från ett katthem. För att man kan bolla problem, man kan bolla alla möjliga saker. Också att katterna är helt kollade. Så att om du ska köpa katt eller kattungar, framförallt kattungar tänker jag, kräv dokumentation på vaccin, gärna en besiktning. Och är det så att det inte är gjort, gå direkt, alltså dag två när du har katten hemma. Tänk inte att du ska vänta på att den ska landa och det ska stressas av. Åk direkt, första vaccinet, besikta katten. För att det är väldigt bra att ha det här pappret. Försäkringen kräver inte att du har en sån när du försäkrar in katten. Men däremot så kan det hända alltså 5 år i framtiden att det är någonting medicinskt som behövs göras. Där man behöver kunna visa upp att katten faktiskt var frisk då och då. Och har man då ett intyg så är det väldigt bra. För jag åkte på det själv med en av mina katter. Han var försäkrad hela sitt liv. Men jag hade ingen besiktning. För han var en sån katt som köptes utan någonting. I sådär det vanliga sättet. Och när han var
jag tror han var 9 år, så började han helt plötsligt dregla och det var jättekonstigt i munnen. Så vi åkte och kollade upp det där och då behövde han ta bort lite tänder. Och det var ingenting som, det var ingen sjukdom eller så, utan det var någonting annat. Och då sa de att om jag hade en besiktning på honom för att han var kattunge, så skulle den här tandoperationen gå på min försäkring. Men jag hade ingen besiktning på honom, så att jag fick stå för det själv. Så det är en sån här grej som jag brukar lämna med mig, just med att det här pappret kan tyckas oviktigt, men det är ändå viktigt. Nu ska vi se, nu tror jag att jag faktiskt har fått med mig allting. Och nu, ja, det har ju liksom gått text här hela tiden som jag inte ens har brytt mig om, för att jag blir så distraherad annars. Men jag kan tänka mig att det är lite frågor möjligtvis. Jag hade någon assistent, min assistent, som har skrivit ner lite frågor. Tackar. Här är en till. Åh, här är massor med frågor. Då ska vi se. Första frågan är från, nu ska vi se, står det Doveboy Music. Finns det något att göra hemma åt katter som har väldigt smutsiga öron? Och jag tänker, smutsiga öron, då tänker jag öronskabb. För katter ska inte ha smutsiga öron. När man tittar i en katts öra så ska det vara lite alltså rosa, de ska vara lite blank, snyggt, blank, så ungefär som ett vaxat äpple, så där blankt och fint ska det vara i örat. Så är det bara att de är lite smuts, så kan det vara vax. Det kan man se på kattungar, inga konstigheter. Även äldre katter, alltså seniorer, kan få lite vaxigare i öronen, att man kan behöva liksom torka ur bara med en bomullsrondell. Men är man riktigt smutsig, alltså när man tittar i örat och det är typ svart, brunt, väldigt mycket guckimuck, då skulle jag säga öronskabb. Och det behöver man medicin på recept för att behandla. Och man behandlar 2 gånger och sen bör man göra rent öronen under en månads tid, par gånger i veckan, för att få bort det här böset liksom som är i örat. Så det är väl mitt svar på den, att någon som vet bör titta på det örat. Sen ska vi se, Andanip. En allergisk pojkvän, men tycker om katter. Ja. Ja, men jag kan inte svara på engelska. Det är ju på en svensk. Ja, det är lite fördröjning. Det är nog lugnt. Ja, jag svarar på svenska. Det var skrivet på engelska, men jag försökte översätta. Om man är allergisk. Det finns lite olika sätt att gå. Alltså beroende på också hur man är allergisk. Alltså man kan vara allergisk i olika grader, man kan reagera på olika saker hos katten. Så det är väl först och främst, så bör man ta reda på vad reagerar man på. Är det så att jag vet att jag brukar besöka min kompis som har en katt som jag inte reagerar på, men jag besöker den här kompisen som har en sån här katt som jag reagerar på, så kan man börja fundera på vad är det för skillnad. Sen finns det ju kattraser. Den sibiriska katten ska ju vara mer allergivänlig. Så att man kan prova att göra hembesök. De har så här provfamiljer, eller vad de kallar, provhem. Ja, de har sibiriska katter. Man kan ta kontakt med deras rasförbund, kanske det heter. Och prata och få träffa. Åka hem till sådana familjer som har öppnat sitt hem för att man ska kunna komma och träffa och se om man reagerar. Sen vet jag inte hur det är med de här korthåriga katterna som Sphinx och Rexarna. Om det är så att man som allergiker reagerar mindre på dem. Rent pälsmässigt tänker jag då. Men annars är det ju också att en del reagerar på saliven i sig.
Men det här med allergi och katter, alltså det är nästan en hel live för sig själv skulle jag vilja säga. Men man behöver liksom fundera lite på vad reagerar jag på? Och utgå därifrån. Om vi har, någon har frågat om vi har en bengal. Nej. Vi har haft ganska många bengaler kommit in just omplacering. Antagligen för att de är ganska energiska, att man inte riktigt var vad man hade tänkt sig. Så det händer att vi får in dem. Och de är faktiskt lite knepiga att placera om än andra katter. Just för att de har lite speciella behov. Och kräver också sin ägare, skulle jag vilja säga. Så det är väl kanske inte någon nybörjarkatt direkt. Frågan här vad en försäkring kostar. Och det tror jag att jag nämnde. Men jag skulle säga någonstans från 75 kronor uppåt 250 kronor. Beroende på vart man lägger sig. Och man behöver nog i alla fall ha 60 000 i sån här medicinsk vård. De brukar ha 30, 60 och sen finns det, man kan gå upp i 150 000 också om man vill. Men 60 är väl ungefär minimum man behöver för om det skulle krävas någon större operationer och undersökningar och sånt. 30 000 är väl i dagens läge minimum, liksom vad man i princip klarar sig på om det skulle vara någon akut stor operation med rehab och sånt. Så är det lite knapert. Vården är extremt dyr just nu. Alltså bara de senaste 5 åren så har det skjutit i höjden och förskräckligt. Nu ska vi se nästa fråga. Vad gör man om katten inte går ihop sig med den katt som redan finns i hemmet? Oj, oj, oj. Det är också en ganska stor invecklad fråga som nog också kanske kräver sin egen live. Det är ganska mycket bakgrundsfakta. Alltså i en sån här fråga så behöver jag veta hur länge katterna känt varandra, hur lever de, ålder, kön, är de kastrerade, på vilket sätt går de inte ihop, så. Men rent generellt kan man säga att om katter är alltså lite stressade och behöver tid. Det kan ta uppåt ett år innan två katter som man låter få flytta in och bo ihop. Innan de liksom verkligen har funnit sina platser. Och det kan vara lite småkiv och så. De ska ju absolut inte slåss. För de ska inte slåss. Men fräsa, lite så här jabba åt varandra, var lite så. Det är helt okej. Och det lägger sig oftast med tiden. Det man behöver göra för att underlätta är att dubbla upp med allting. Så att det finns två matplatser. Att det finns två ställen att gå på toa. Helst tre. Att man liksom sovplatser. Alla sådana saker som är resurser. Att det finns dubbletter utav allting. Så att ingen kan sitta och vakta. För det är sånt man gör om man vill dominera eller liksom försöka bestämma över den andra katten. Det är att man sitter och vaktar så att den andra inte får äta, den kanske inte får gå på toa. Och så händer det saker som familjen inte förstår, varför helt plötsligt en katt börjar kissa i sängen eller så vidare. Så dubbla upp med alla saker, för det minskar också stressen. Sen är ju Feli Way någonting som är verkligen superbäst. Och har man... Det finns flera olika Feli Way. Och det man behöver ha först och främst är antingen så kör man Classic eller den nya som heter Optimum. Och det är en sån man sätter i vägguttaget som sprutar ut de här feromonerna i luften så katten får i sig det. Och det gör att de stressar ner. Så att man behöver först och främst ha en av de här som gör att individerna varvar ner. Sen finns det en som heter Friends. Och den tycker jag att man ska köra i kombination. Man bör inte köra den ensam bara. För att då är den fortfarande upp i stress. Utan man måste få ner dem i stress. Och sen har man en... Så att det blir två adapter i så fall. Att de har en för att stressa ner. Och en för att skapa mer öppenhet till att bli vänner. Och sen ger dem tid. Helt enkelt. Så det är väl min korta svar. Sen har vi en fråga om vaccin. De nya vaccinen som har
var tredje år. Ja, och där är det lite dumt tycker jag utav veterinärerna, för att det är så att vaccinerna innehåller, alltså det är olika delar. När man vaccinerar för kattpest så är det precis som för kattsnuva. Man får en spruta först, efter 3 veckor så får man en spruta. Och är man kattunge så får man den tredje sprutan när man är 1 år. Eller om man är vuxen så blir det efter 1 år, efter de här 2 första. Sen, efter den här tredje sprutan, då uppdaterar man kattpesten vart 3:e år. Så det är helt korrekt. Men kattsnuvan, den räcker bara 1 år. Vilket gör att du behöver ändå vaccinera katten varje år. För att då är det så att vid ett tillfälle då så tar man alltihopa. Då är det både snuva och pest i en spruta. Sen nästa år när man kommer, då får man bara för kattsnuva. Och sen när man kommer andra året så är det bara snuva igen. Och sen när du kommer 3:e året, då får du kattpest och snuva. Så att när veterinären säger att men det räcker med att du kommer var 3:e år, då kommer inte katten att vara skyddad för kattsnuva här emellan. Och en del veterinärer säger också när katter blir äldre att ja, men du behöver inte vaccinera katten längre. Och det är också fel. För att katten blir, alltså ju äldre den blir, desto mer känsligare och sårbarare blir de för att bli utsatta av virus. Så att jag tycker absolut inte att man ska sluta att vaccinera sin katt bara för att den blir äldre. Utan det är snarare viktigare att hålla dem uppdaterade. Så att det är varje år. Men om man går var 3:e, då har man inget skydd mot kattsnuvan helt enkelt. Så, jag tror att det var alla frågor. Nu ska vi se, det kanske har kommit något här precis på slutet. Om vi har några barnvana katter. Det är sällan vi vet. Ja, jag skulle säga att vi har katter som är barnvana, eller skulle i alla fall funka med barn. Och det är ju någonting som jag tar väldigt stor hänsyn till när man kommer på en visning. Är ju att vi verkligen hittar en matchning. För det ska vara en, alltså en speciell personlighet, en individ som liksom tycker att det är okej att bli burna på eller kramade och liksom det här. Så att det inte är en katt som skyr barn. Och där är det ju så att ofta, alltså vi får ju in omplaceringskatter som kommer från barnfamiljer där någon har blivit allergisk, som gör att de behöver få nya hem. Och de katterna är ju klockrena och bara skicka vidare till nästa barnfamilj faktiskt. För att de är redan så pass vana. Nu ska vi se. Nu rasar det in frågor här. Jag skulle vilja veta vad du tycker om att ha katt ute versus inne. Jag tycker att man behöver... Alltså jag tycker inte det är fel att ha utekatt. Jag tycker inte att det är fel att ha innekatt. Däremot så är det väldigt, väldigt viktigt att anpassa alltså om man har en ren innekatt, att man faktiskt anpassar sitt hem så att katten har aktivering, att katten har en bra miljö att leva i, eller att man tar ut katten på koppelpromenader om man har en katt som har behov av det. Det är inte alla katter som tycker att det är kul eller har behov av det. Så att man stimulerar katten. Om man nu väljer att ha en katt som får gå ut, alltså fritt, så måste man bestämma, alltså hur säker är min, alltså den här utemiljön som är, alltså bor jag i ett bostadsområde i en lägenhet på 7:e våningen, så är det kanske inte superlämpligt att man har en katt som får gå in och ut själv, eller att man åker ner och släpper ut den, för att man har inte koll när katten vill komma in. Plus att i såna här områden där det är lite mer, så att säga, människor, det är rörelse, katten kan verkligen hamna i trubbel. Det är också mer bilvägar. Alltså sådana saker tänker jag, att om du släpper ut din katt och risken att den blir påkörd är ganska stor, nej, då ska katten inte gå ut.
Då kanske man ska fundera på om du bor i villa och bor precis bredvid en trafikerad väg, så kanske man ska tänka utegård. Alltså du ska tänka alltså kattens säkerhet. Så sen finns det egentligen inte rätt och fel, men det bör vara så säkert som möjligt för katten. Så att alltså alltså katter under 3 år så är påkörd. Alltså det är den vanligaste dödsorsaken. Alltså katter som precis har börjat få gå ut och är runt 1-1,5 påkörda. Alltså det händer så ofta. Och det är alltså både att de är för unga, de har inte koll på så sätt, men också att man kanske inte lever, alltså sitt boende är på en sån plats som gör att det är okej att ha en katt fritt ute. Och där bör man som ägare faktiskt ta ansvar och bestämma, inte bara säga att men katten måste få gå ut. Den måste ha tillgång till utevistelse, även om den då kanske får ett jättekort liv. Men den hade ett bra liv. Inte sådär jättehundra på att jag tycker att det är ett bra argument. Så man måste ta sig en funderare. Och är det så att man nu ska skaffa katt med premissen att den ska vara innekatt, att man faktiskt väljer en individ som trivs och passar som det. Det är inget fel att ha innekatt. Och det är samma sak som det är inget fel att ha en katt som får gå ut. Men att man faktiskt anpassar så att det blir så bra som möjligt. Nu ska vi se. Kommer det några mera frågor? Hur många minuter tycker du är lagom att öva tillit med sin katt? Jo. Ju mer desto bättre såklart. Men om man tänker sig att man ägnar 5-10 minuter morgon och kväll, så har man vunnit ganska mycket tror jag. Så att allt, alltså en minut här och där. Alltså ju oftare korta träningspass, men många, är bättre än att hålla på lång tid men sällan. De lär sig mera att ha korta små träningspass. Det kan räcka med att man bara sitter och kastar godis eller vad det nu kan vara man behöver träna på. Nu ska vi se. Lyfta. Ja, det här med att lyfta är ju någonting som är ganska knepigt för många katter. Det är någonting som är ganska onaturligt. Katter kan tycka att det är väldigt obehagligt att liksom fötterna kommer upp från marken och de har ingen kontroll. Utan det här är ju någonting som man behöver öva väldigt mycket när de är små bebisar. Att de tycker att det är helt okej att vara i famnen, det är jättemysigt. Att de lär sig att det här är någonting som är tryggt och det är säkert. Men om de inte har fått lära sig det när de är små, så kan man absolut träna. De kanske inte blir... alltså det beror lite på personligheten hos katten, men de ändå blir så pass bekväma att du ändå kan lyfta dem från en plats till nästa. Och i början så kan det räcka med att man bara liksom lyfter, alltså flyttar själva kroppen. Att om katten står med bena och äter till exempel, att man då liksom bara tar i kroppen och liksom gör en ansats till att lyfta, men att fötterna fortfarande står kvar på golvet. Det kan liksom vara sån här första grej bara. Och jag har gjort så med många katter också, att de, och det är ju bra om de är matmotiverade, men att man ställer ner maten och sen liksom typ halvlyfter katten till maten. Och så gör man så vid varje måltid, så blir den här rörelsen ganska snabbt positiv. Och därefter så kan man liksom börja med lite längre, att man lyfter en liten bit från marken och upp. Så att man får se det som en träningsprocess över en lång tid. Eller att man liksom lyfter upp katten och den får äta i famnen. Eller att man gör någonting som gör att det blir positivt. Nu ska vi se. Jag ska bara kolla om det kommer några frågor nu här. Det sista innan vi får runda av. Annars kommer vi sitta här hela dagen. Någon frågar hur mycket det kostar att adoptera. Vi tar för en kattunge som är 12 veckor, så tar vi 2900. Och då
ingår alltid med veterinärmedicinska. Alltså katten är avmaskad flera gånger. De har alltså fått 2 vaccinationer utav oss innan de flyttar. De har en besiktning att de är friska. Alla våra kattungar är också ID-märkta. Och vi har också sett till att de är registrerade, så det är redan färdigt. Och våra kattungar är också kastrerade när de flyttar. Så att de är helt färdiga. Och det gäller ju även de vuxna katterna. Men en vuxen katt kostar 1,9. Ja. Hej Tindra. Så hörni, nu är klockan 20:12 och jag känner att min röst får inte ta slut. Ni får jättegärna skriva och om ni har några andra idéer på livesamtal så ska jag försöka planera in lite flera. Så hoppas jag tekniken börjar funka bättre nästa gång. Ja, vi kastrerar faktiskt kattungar vid 12 veckor. Man kan kastrera så pass tidigt och Veterinärförbundet gick ut redan 2015 med att, att de rekommenderar, de säger i sin rekommendation så säger de från 4 månaders ålder bör man kastrera, men om behovet finns så kan man kastrera tidigare redan vid 12 veckor. Så för oss så är ju de flesta kattungar är så pass stora så rent viktmässigt att de kanske väger mellan 1,2-3 kilo uppåt. Ibland kan de väga 1,7 kilo när de är 12 veckor. Som gör att de faktiskt inga problem att bli kastrerade. Det är någon enstaka hona ibland som kanske väger under kilot. Då får de komma tillbaka och bli kastrerade när de har blivit lite större rent viktmässigt. Men tittar man i England till exempel, då kastrerar de alla kattungar vid 9 veckor innan de flyttar från katthemmet. Och i USA tror jag faktiskt att de kastrerar redan vid 6-7 veckors ålder. Och för oss som katthem så har det ju liksom en ganska stor betydelse att veta att alla katter är kastrerade när de flyttar härifrån. För att det inte ska råka bli kullar så. För då skulle vi motarbeta vårt eget syfte faktiskt. Nu ska vi se, nu tar vi en sista fråga innan jag säger adjö. Klippa klor på en katt som har tillgång till utevistelse. Jag tycker absolut att det är helt okej att klippa klorna. Man behöver inte klippa jättemycket, klippa bort allt så. Jag klipper på mina egna katter för att jag har flera stycken som gärna sitter och trampar på mig. Och jag tycker inte att det är jätteskönt att vara nåldyna. Så jag brukar liksom ta tippen på det vassaste på dem, i alla fall på dem som är väldigt trampiga. Sen brukar jag på samtliga utav mina katter, jag har 5 stycken bara i nuläget, så klipper jag på vinterhalvåret, för då är de inne så pass mycket och inte ute och gör så mycket jagar och så då klipper jag faktiskt klorna på dem, och då kanske det är varannan månad sådär. Sen får man hålla lite koll på när de blir seniorer, att man kanske behöver klippa oftare på seniorer än man behöver på yngre katter. Men man kan liksom klippa bort bara 1 millimeter på tippen, så blir de inte riktigt det här supersylvassa, men de kan fortfarande klättra i träd utan problem. Så det är, alltså man tar ju inte bort klon, utan du tar ju bara bort det vassaste. Så att de kan ju fortfarande slåss eller försvara sig och klättra i träd fast man har klippt klorna, så att det, de kanske inte får samma supergrepp som de är oklippta, men annars så har de inga bekymmer av att man toppar klorna. Ett halvt kilo, spännande. Jo, men jag vet att de kan, alltså sövningsteknikerna har ju gått framåt. Och jag menar, när jag började, nu ska vi se, 2010, då tjatade jag till mig kastrering på kattungar. Och då var de alltså 5 månader
när dåvarande veterinär ville kastrera. Och det var det yngsta jag lyckades med då. Och då visade jag ändå forskningsrapporter där man hade kastrerade väldigt, väldigt unga kattungar, framförallt i USA på katthemmena. Och att man hade gjort väldigt grundliga så här, uppföljningar efteråt, och hur mådde de och hur var det och så vidare. Och de katterna som kastreras tidigt mår mycket, mycket bättre än de som kastreras senare. Och det här har jag ju också sett genom åren, att de katter som kastreras innan de blir könsmogna, de mår generellt mycket bättre än katter som kastreras efter de är könsmogna. Så att jag är absolut förordar tidig kastrering. Och om ni går in på antingen på TikTok, så har jag pinnat videos på kastrering hona hane, inte själva kastreringen då, utan innan och efter, på, jag tror att de är runt 4 månader, 5 månader kanske, hur snabb återhämtningen de har. Och är det så att ni inte går in på TikTok, så kan ni gå in på vår hemsida kattcenter.se. Under kliniken så finns det också kastrering. Där finns det länkar till filmerna. Så man kan se den här extrema, och alltså de vaknar ur narkosen på 30 minuter och bara, nu ska vi leka, äta. Den är fenomenal verkligen. Då så, jag hoppas att ni har fått lära er någonting idag. Så planerar jag in lite nya lives framöver här. Så får ni fortsätta ha en trevlig annandag påsk.